I serien Börja hälsa på så har vi ju haft många, många äldre som har varit med. I nutid så måste jag få göra innan Fredrik Kårvall slutar i samband med att han börjar på universitetet att göra ett lite summering av Robert Bergs resa ifrån lärlingstiden. Och du börjar, Robban, i stall Alf Jonsson. Ja, jag var egentligen hos Ove då, innan jag gick ur grundskolan då, men så hjälpte Ove mig att jag fick anställning där direkt efter grundskolan, så att det var där jag började mina första 5 år, tror jag. Vi har ju en, det har ju varit mycket intervjuer, du har haft stora framgångar, Robban. Den här första intervjun måste vi få visa, för då var du lite orutinerad och du vann med en häst som hette Dart Cyclone och det var 1987. Kommer du ihåg det där? Ja, jag fick se någon repris med 5 år sedan, så att det var lite lustigt att se. Det är lite tur jag inte ser det själv nu. Gratulerar vi då Robert Berg för segern i den första avdelningen av Körsvensserien för lärlingar här på Bergsåker 1987. Och det kanske är någon av er som undrar, vem är Robert Berg? Och nu får du presentera dig också på det här sättet, Robert. Ja, jag jobbar 2,5 år hos Alf Jonsson, så jag var väl hos några andra tränare och sprang lite. Och vad jag förstår så är väl det här din första seger? Ja, det är mitt 5:e lopp. Ja, första segern på 5 lopp. Det kom ganska snabbt den här första segern då. Ja, tur är det ibland. Ja, tur ska vi inte säga. Skicklighet ska väl du säga? Nej, jag fick bra resa så. Det var tur. Ja, det var många som trodde då att Seavip skulle hålla undan när du svängde in på upploppet. Vad trodde du? Ja, jag såg lite långt fram ut när jag gick ut. 300 kvar. Så jag trodde inte jag skulle hinna fram. Jag trodde mest på en plats då. Men så blev det alltså seger och det var ju roligt. Grattis. Tack. Ja, så såg det ut då, Robban. Ni tog fram fakta under helgen som var, och då har 2970-75 någonstans ligger i segrar och 315 tränarsegrar. Ett ganska fantastiskt facit. Ja, 3000 menar du? Ja, 3115 segrar, ja, tränarsegrar. Ja, jag brukar ha mer tränarsegrar än kusksegrar. Så att, jo, nej, men det är jättekul att det har gått så bra. Det blir ju bättre och bättre varje år, peppar peppar också, va? Så att det är, men visst är man nöjd och stolt över de här fantastiska siffrorna. Ja, vi har ju tillbakablickar i det här, och 92 så blev du utsedd till årets komet och är på bild här med Stig och Johansson och Kari Läderkorpe. Det var väl en bra injektion för fortsatta satsningar på trave? Ja, det var ju precis när jag skulle bli tränare också det där, så att det var ju en jättebra start för det hela. Och ja, det var liksom en kanonstart jag fick på allting, och vi satsade ju hårt. Hade ju bara 5-6 hästar i träning, men vi fick ju chansen att köpa starthästar och de lyckas vi bra med, så vi kom ju ut på V75 med dem och Riksdottern då, och det ena gjorde det andra direkt liksom, så att det gick jättebra första året. Du börjar här bortanför det som vi har nu med vår härliga klinik som du besöker allt som oftast med dina konvalescenter, och hur många börjar med där borta i gamla Åke Olsens stall? Ja, det var som jag sa, det var någon 5-6 stycken, men jag hade ju samtidigt då redan dragit igång gården upp i Töva då, så att det var ju att jag hade behövde ha lite hästar, för jag hade fått unghästar också som behövde träna ner på banan, så jag hade båda stallarna då, så att det var ju fullsnörd på grejerna direkt då. Hur kändes det då? Hade du liksom en känsla att du i framtiden skulle stå som det ser ut idag? Nej, det hade jag väl inte, utan alltså, saken var ju till mig att jag tyckte jag hade fått en bra känsla om man skulle träna hästar och sådär, och att man rätt med skoning, hade ju lärt mig att sko tidigt och sådär, så att jag skodde ju allting själv och hade fått en väldigt förståelse, tyckte jag, av balansering, men sen ska man göra det på egen hand och det är där det avgörs, va? Och jag tänkte jag ger det här 3 år och se hur det ser ut, va? För att jag bestämde mig i alla fall att jag ska inte hålla på och bara nöta i det här, utan livet är ju större än så, va? Utan man kan hålla på med hästar på en lite mindre skala om man inte räcker som riktig tränare, så att det var skönt att man fick igång det här, och framförallt man hamnade på V75 så man kände att man räckte där också. Du fick ju igång några, minns jag, gulddivisionshästar, och det är alltid viktigt. Jag tänker på Rambrico och Let Me Fly, det var ju lite förvandlingsnummer får man väl tycka från sidan sett. Ja, det var ju precis så att det var ju perfekt. Det gjorde ju så som man oftast gör när man kommer igång i vännerna V75-lopp. Och alla segrar i början blir ju så otroligt uppståndelse för. Så att det var ju jättebra reklam för mig, och då kom de här. Och de hade ju liksom börjat nött på det, så att det var ju en ny tändning för båda. Det var ju fantastiskt trevliga hästar att ha de här säsongerna. Sen kommer vi fram då till 97, då var det ju riktigt i stort, för då lyckades du vinna med Remington Kram Derbyt. Ja, och då hade jag ju
varit tränare inte så många år, va? Så att det var ju en otrolig grej. Och jag tror faktiskt första året jag var tränare, då var ju två med Kast och Café, va? Så att hade tagit mig ända fram till derbyt första året som tränare, och så var jag på vinnare år redan, så får man vinna en år efter. Så att, alltså det är sånt där som bygger upp ett otroligt självförtroende på vad man gör, och det gör ju att man tar nya steg i utvecklingen också. Du pratade inledningsvis här, eller någonstans från början i alla fall, att du lärde dig skor. Och är det, tror du, en stor del i framgångarna din att skor du fortfarande och gör i ordning dem som du får in i träningen? Nej, det gör jag inte på det sättet, men det blir någon jag skor, men det är klart att det är väl som någon av mina personal sa, alltid när du skor dem själv, då vet man att det är seger. Nej, men det är klart att det är viktigt, va? För att du måste få ett svar på vad du gör också. Va? Du ser hur foten ser ut, du lägger olika beslag, du får en förståelse liksom vad du har gjort liksom mer, och får en bekräftelse på dina idéer. Och just det här med att få en häst som alltid travar lite dåligt och få dem att utvecklas i travet, det är ju, tror jag, en otroligt viktig del då, att man har varit med och skott liksom och kan den biten. Sen beror det ju på helt klart hur stor verksamheten blir. Hur mycket, ska man lägga 2 timmar på sko, 3 stycken, eller ska man lägga 2 timmar på något annat? Det är där man får värdera att sen verksamheten blir större. Vi tittar vidare, och då kom det en föxa in i bilden i början på 2000-talet. Det var Hilda Sonett. Ja, en riktigt, riktigt härlig individ, och det är väl liksom hon som kanske man har följt med mest liksom, just av hennes varje år, sitt sätt att vara lika hård och tuff, och ja, det var ju en otrolig resa man hade med henne. Det var mycket kul med henne. Vi går också några år framåt efter Hilda, så dök ju Sarlan Wern upp. Ja, det gjorde han, och det var ju också sett där OM:et, och det var väl också fått nya chanser på nya ägare, och bland annat Foppa då, hoppade på med han, och det var så lyckat med han där, just att vi vann derbyt in på fyra säsongen. Så att det var också ett nytt steg liksom faktiskt i verksamheten, att fick bättre, starkare hästägare som var beredda att satsa liksom, och det slog väl ut direkt första året. Du vann ju ett storlopp i Italien med honom också. Ja, det gjorde han. Vann ju 5 års Europa-derbyt där, va? Så var det ju. Så han vann ju också en lopp i Italien. En häst som också är bland de 10 som ligger varmt om hjärtat. Ja, absolut. Han hör till de 5, måste jag säga. Det är en fantastisk häst. Och, ja, det var ju också Adrian Chip, var ju Peters häst. Det var vi också i Italien några gånger och vann några större lopp med. Så, där. Så att det var härliga tider där. Och så körde du Hemletonian med Adrian, som vi har lite bilder på. Ja, det var ju, det bara den epoken var ju härlig liksom, att de veckorna man var där, och det var ju Hambot var ju med en veck, försök och final emellan som där, och var otroligt härligt att komma dit och att få tävla med han, och uppskatta att det var liksom, kom en svensk häst och körde det där loppet, och sen när han låg kvar där, vi var ju med 3-4 lopp till med han, så att han tjänade ju, tror jag, nästan 6 miljoner på den här tiden han var nere där, så att det var en härlig resa. Vi fick uppleva många olika städer. Och sen har det ju bara rullat på, kan man säga, och vi var ju uppe och hälsade på det. Jag måste ju säga, utan att ha några aspekter på att träna häst, så måste jag ju säga att anläggningen ser fantastiskt ut med huset bort mot sjön där, och det, hur känner du själv? Ja, det är ju en fantastisk gård. Det är ju helt komplett. Det har ju blivit tappvis många saker man kom på att man måste förbättra, och det har ju, varje gång jag tycker vi har gjort någonting, så har det också förbättrat hästarna liksom. Så att det är ju där nyckeln sitter i framgångarna, att man kan träna dem på rätt sätt år ut och dag in liksom. Så att det är där det sitter hela framgången. Vi var precis när du hade fått upp, vad jag förstod, ett nyförvärv som heter Shilabs UFI. Var ute och kände lite på henne. Spännande. Ja, hon är otroligt spännande hästen. Jag har ju sett när hon mött några gånger. Hon har ju en otroligt högsta nivå. Sen kanske inte har stämt sådär, men vi får väl se vad vi kan göra. Hon har i alla fall kunskapen till att göra något bra. Ja, det blir spännande med henne. Och spännande var det fjol. I samband med Travakademin som jag är med, så har vi en julfest. Och så stod jag med Jan-Olof Persson där. Vi måste gå tillbaka till det som lite grann kronan på verket. För vi som åkte ner förr i världen till Elitloppet hade inte så mycket att hoppas på. Och då säger Persson åt mig, knuffan, hör du, Andersson, sa han, trodde du att du skulle stå här och fira en årets häst som hade vunnit Elitlopp? Och det var det några år. Du berättade att du hade varit nere många gånger också innan du blev tränare och tittade på Elitloppet. Var det en fantastisk helg det här nu när du vann? Ja, man var ju många flera år där som publik, och det var nog extremt bara inramningen där, och sen just när Elitloppsfinalen skulle gå, allt det här, man
ja, man, liksom, impulser och känslor man hade liksom, runt det där loppet. Och så får man stå på banan och ha gjort det här och vunnit det här loppet. Det är fantastiskt. Och det går ju liksom en helt annan nivå än vad vi har pratat här om de här lopperna. Liksom. Men det här är ju något helt annat. Liksom. Det är det största. Det, vad jag kan förstå så kan det bara liksom jämföras med OS-guld och så här, att det är det våldsammaste man kan vinna. I samband med uppe där så träffar jag Therese. Du har två barn, tre då, med Niklas Westerholm. Och ibland blir jag lite rörd när jag läser att det tog 3 dagar. För det går inte bara att hålla på och köra trav och träna. Vill du vara lite ledig också? Ja, visst. Man vill stoppa in någon dag som man klämde våldsamt 2-3 dagar där. Så att det var ju skönt. Men det är viktigt också att man hittar dem där. För att det kan kännas här att det är 8-9 dygn. Det är fullständigt, ja, resande och allting ska stämma. Allting. Då kan det kännas någonstans där borta. Känna att ja, men nu ska jag vara ledig. Det 2 dagar och inte göra mycket. Liksom. Det är väldigt viktigt för min del i alla fall att ha det där i målgången emellanåt. I travrondens nummer 68 förra veckan så hade man en listan som är där bak. Vi var på 8:e plats med personalen som hade fått en löneökning på 5 år på 20%. Och det måste väl vara för att de är duktiga? Ja, men så är det, och de är så otroligt viktiga för verksamheten. Och sen är det ju så att det finns väl en liten kultur att om man jobbar liksom lite framförallt som tjej att man liksom har jobbat och ja, men nu måste jag börja söka, man ska göra något nytt i livet och sådär. Och det blir väl, ja, det vill väl, Johansson har haft många kvar och jag tycker att varför inte satsa ännu mer på dem då, och de får en bra lön och kan liksom utveckla sitt familjeliv och ha ett bra liv på sidan om travet också liksom, för att hur än det är så gillar de ju hästarna travet och det blir ju svårt och de tjänar ju så pass bra nu när de har jobbat 5 får 20% påökning så att det är svårt att byta ut det jobbet om man ser det så i lönemässigt sen då, så att jag vill i alla fall ge dem den chansen i alla fall att kunna jobba vidare. Om man tittar på Åke Svanstedt har ju gjort samma resa som dig, om du, jag menar då, från träningsrörelse på Bergsåker till fjol hade du, blev du årets tränare och så. Du jobbar ju ett åket tag och vi har en liten kortis på det som vi har visat en bild på. Det var en intervju där också. Då var du och hälsa på någon gång hos honom i USA? Ja, det har jag varit. Det var ju härligt att se. Han bodde själv och han har väl liksom haft den där drömmen i huvudet några år och liksom hur han ska bo själv och hur stallare ska se ut. Han hade ju fått till det bra och det är vissa människor som har en väldigt stark tro på vad de gör och då blir det rätt. Och det är väl lite grann som jag också haft, att jag har sett framför mig gården min ska bli och jag ska bo. Och det liksom kommer så här och det gäller att vara väldigt målmedveten för att lyckas. Och han har ju varit där, han har ju hamnat otroligt fint till nu han har i livet och samma gården har ju nog gör sig också. Är det någon fundering att du skulle kanske om en 10-12 år och även dra dit bort? Ja, men jag vet inte om det kanske jag skulle jag vara, men jag vet inte, men då skulle jag nog inte vilja dra igång så där mycket då. Jag tycker man vill ha det riktigt skönt om jag skulle bo i USA, det måste jag säga. Men framförallt som jag brukar varje år brukar vara i Florida själv också, va? Så jag trivs ju med det här livet, men att då ska hinna med att träna häst i det vet jag inte om jag skulle lösa. Nej, men vi sitter ju på din veranda här. Gilles veranda var ett populärt tv-program och som gick i fjol höst på TV1 eller tvåan. Och det är populärt här de här helgerna också och du ser fram emot en Sundsvall Open 2014, förstår jag. Ja, det gör jag absolut. Det är jättekul och det är faktiskt som det största inneställen här, den här hyllan här på lördagen. Det är bokas bord och det är tidigt ute och sådär. Så att det är en härligt tryck här nu med dagarna på våran sida också. Det är ju en fantastisk härlig helg att uppleva det här tycker jag. Det är stort för Norrland och det är härligt att vi har egna hästar som tävlar loppet också. För att det är liksom, ska ju vara ett hemmateam att hoppas på också tycker jag. Det förgyller ju liksom helgen. Det ser ut när vi är här och hälsar på då, den 26-27 augusti som har varit tagit bilder hos oss, som du går mot ett bra i år också, är säkert med i striden om årets tränare. Robban, önskar god tur med både familj och hästar och personal och så kanske vi ses om några år igen. Ja, det hoppas vi verkligen.